God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Och idag är det inte vilken dag som helst, utan idag är det faktiskt min födelsedag. Alltså hur sjukt? Idag fyller jag då alltså 23. Jag 23. Nej men alltså det är sjukt. Det är så sjukt. Den senaste tiden har jag verkligen insett vad tiden flyger förbi. Och liksom, nej men liksom att jag är 23. Alltså jag känner mig fortfarande som 15. Nej, det gör jag faktiskt inte. Nu ljuger jag. Jag känner väl att jag börjar komma upp i en ålder som jag typ känner mig som. Eller vad man ska säga. Jag är alltid, det låter så illa att säga. Jag har alltid känt mig äldre. Men alltså så här, ja, alltså jag fick växa upp fort i och med att jag alltså blev mobbad och så här, kunde inte gå i skolan, så jag började jobba efter nian. Eller jag jobbade ju innan nian också. Men alltså att jag hade heltidsjobb efter nian och så här, så att man har ju varit i vuxenvärlden väldigt länge. Och då när man kommer upp i en ålder som matchar ens livsstil, så känns det liksom, alltså att ens ålder och ens livsstil hänger ihop mer. Förstår du vad jag menar? Jag måste snyta mig. Vi har ju inte hört i någon video sen jag var i Uppsala. Och det är för att jag har varit hemma jättesjuk. Ni såg ju slutet på förra videon när jag hade kommit hem från Uppsala och Stockholm. Alltså jag mådde skit alltså. Så att jag har legat hemma i en och en halv, ja men det är 2 veckor sen jag var iväg. Och jag har varit sjuk hela den tiden. Men jag är frisk till min födelsedag, så det är ju otroligt skönt. Jag ska börja med här och göra lite hudvård bara. Ni får stå här under mig här. Jag ska bara göra lite hudvård. Klockan är typ 10. Och dagens planer är att jag ska till stallet här nu. Jag åker väl 10:30. Jag tror Carl ska följa med. Jag ska longera Memphis. Då jag har lite tidspress idag. För att Karls föräldrar kommer komma efter lunch någon gång hit. Så ska vi fika lite. Så jag har köpt en Toblerone-tårta. Jag har inte provat den innan. Men det är som att jag behöver en glutenfri. I och med att jag inte äter gluten då. Fräscht. En glutenfri tårta. Så då tänkte jag att då provar vi den denna gången. Så att de kommer efter lunch. Så det ska bli supermysigt. Att de kommer hit så ska vi fika lite. Och sådär. Så att, och jag har lunchfodringen i stallet. Så därför ska jag åka dit. Då det passar ju jättebra. I och med att jag sen har annat för mig då liksom. I kväll vet jag att vi ska ut och äta. På Pinchos, jag och Carl. Så det ska bli jättemysigt. Jag gillar Pinchos. Alltså det, jag älskar liksom det här med små rätter och kunna plocka vad man vill ha och så här. Vi har ju inte jättemånga olika så här restaurangmöjligheter i Karlskrona. Det är ju inte en jättestor stad. Men jag gillar Pinchos. Så det ska bli kul. Ja, så det är helt enkelt planerna. Jag ska visa er, för jag fick faktiskt en tidig födelsedagspresent av Carl för några dagar sedan. Jag hade en liten sorglig händelse. Att jag har ju det här Pandora-armbandet. Och i stallet så tappade jag det i veckan. Och det var hemskt. Alltså jag var så ledsen att jag hade tappat mitt armband, för det betyder mycket för mig. Liksom. Det var bland annat så här en belock som jag köpte i samband med bröllopet och såna här saker. Och jag blev så ledsen när jag tappade mitt armband. Jag tror inte ni förstår hur mycket jag letade efter det här armbandet. Alltså följ med mig på Snap så har jag rantat om alla ställen jag har letat liksom. Alltså runt om i hela stallet, utanför stallet. Alltså tänk då att jag går där i mörkret med en lampa och går så här. Och liksom skanna marken upp till hagen, i hagen, i leran. Jag hade också kvällen jag tappade bort armbandet, eller liksom tappade det, hade jag gått en promenad i hela byn i stallet. Så jag liksom traskade den 2 gånger tror jag. Och liksom skanna marken hela vägen. Alltså det tar ju typ en halvtimme att gå den. Så jag bara skannade och skannade. Sen till slut en dag så hittade jag den i boxen.
Och jag hade redan letat i boxen på just det stället. Men nu kom det fram för att det låg typ ihopklumpat med spån. Så jag hittade mitt armband. Och det jag ska komma fram till då, det är att det var så kul för att Carl hade varit så här: ja, men du får beställa ett nytt, Lisa. Du får beställa ett nytt. Och så har sagt det flera gånger. Och jag bara, nej, jag vill hitta mitt armband. Och det var ju för att han hade ju för 17 köpt belocket mig i födelsedagspresent. Så då hade jag liksom inget armband att sätta det på. Men sen till slut så hittade jag ju mitt armband. Och då fick jag present av Carl då, som var belocker. Så att de jag fick var den här som var en hästsko med ett litet hjärta för Memphis. Och sen ett Z för att jag heter ju numera Centio. Så att jag är så glad att jag hittade mitt armband och så. Det är så fint. Men alltså jag är så glad för att det är så fint väder. Det är sol ute. Så att det är vi glada för. Igår, alltså det verkligen regnade och regnade. Alltså jag var så, jag bara, nej alltså jag är så trött på livet nu. Bara klampar runt här i stallet och det regnar och jag bara... This is not my day, this is not my day. Jag ska få upp Carl i sängen. Han ska följa med. Det är ju faktiskt min födelsedag, så då ska han få lyda mina order. Han ska följa med till stallet. Nu rullar vi mot stallet, klockan är 10:30. Och jag fick med mig Carl. Ingen fokus där. Yeah. It's my lucky day! Alltså idag, du kan inte säga emot mig. Nej. Alltså det är bara, alltså, obey my orders. Men det är faktiskt jättefint väder. Det är 8 grader, strålande sol. Gud, förlåt att det skakar lite. Ni står lite halvdant här, vet ni. Så att jag ska göra sysslor. Jag ska longera Memphis lite. Och sen så har jag lunchfodring. Så det är planen helt enkelt. Nu kan jag slänga en kik bak. Där står han. Ja, jag har longerat som ni har sett. Och sen så har han fått halva lunchen ute för att de andra i hagen är ute på uteritt. Så får de resten samtidigt när de är tillbaka. Så nu så ska jag bara springa upp och ge lite lunch till 2 andra hästar. Och sen är vi klara. Klockan är typ 12. Så vi ligger verkligen i fas och sen så ska vi... rulla hemåt helt enkelt. Vi har nu kommit hem. Klockan är 10:30. Och vi håller på att göra i ordning här lite. Här har vi 2 söta pojkar. Här har vi en dammsugare som kommer sluka er nu. Hallå. Nej, så att vi håller på att plocka i ordning lite, dammsuga. Så att Carls föräldrar kommer vid 1. Så ska vi fika. Så jag ska göra rent bord, lite sånt helt enkelt. Nu har Carls föräldrar varit här, de var här typ 1,5 timme. Och av dem så fick jag ett presentkort på Högs. Det brukar jag få av dem. Så det är ju perfekt. Ska jag klura ut, det är snarare Meffe som fyller år, inte jag. Mm. Nu så ska jag få en till present av Carl här. Mm. Och jag tror redan vet vad det är. Tack. Vad har du gjort här? Har du legat med handen så? Ja. Ja, jag ser det. Det är fint inslaget. Ja, kolla. Carl har slått in i det här. Men det var inte så illa inslaget. Hade du haft en liten rosett på hade det varit 10 av 10. Det är clean. Fast med en rosett på. Men det kan inte du knyta. Det där var ingen presentpapper eller? Det där var jo, det är presentpapper. Nej, jag vet inte. Jo. Känner du inte hur tjockt den var? Ja, men jag köpte det. Det är presentpapper. Jag vet vad det är. Det är för att ta skit på golvet när man målar.
Det här är något jag önskat mig. Den här parfymen. Det här ska du få lukta. Jag kommer lukta, bomb. Mm. Ja. En bomb parfym. Ja, Casper. Det här är alltså Libre Intense ska det vara. För det är lite skillnad i doft från den vanliga och Intense. Det är några andra noter i. Och den luktar så gott. Jag har gått och sprayat den här parfym i butikerna. Nu ska du få lukta. Den här. Fast man måste typ vänta lite så att den hinner marinera in sig lite, vet du. Mm. Gott. Den luktar jättegott. Då ska jag ha den ikväll. Och nu så ska jag börja sminka mig här. Fast först ska jag kolla på min kompis syster kör SM i thaiboxning idag. Så jag har på livestreamen och inväntar hennes match. De ligger efter lite i tidsschemat. Ska se hur det går. Ah, det är fortfarande en match här innan. Och så ska jag snart börja fixa mig. Jag tänkte att jag ska sätta på en live på TikTok. Jag gjorde en live häromdagen. Det var jättemysigt. Alltså det var så länge sedan jag hade en live. Så jag var jättenervös. Men det var supermysigt. Så att jag blev lite sugen på att göra det nu när jag fixar mig. Vänta, du måste fixera. Massa som säger hej här. Hej, hej, hej. Hej, hej. Oj, oj, oj. Hej, vloggen. Hej, vloggen. Ja, vilka stjärnor ni är. Sådär, hörni. Jag har nu haft en livestream på TikTok typ så här. En och en halv timme. Alltså, det var så mysigt. Vi har sminkat oss. Eller jag har sminkat mig. Oss. Jag har sminkat mig. Har även satt in såna här värmespolar. Och de ska jag ha i typ åtminstone en timme. Så att de verkligen hinner marinera på skallen, vet ni. Så man ser lite tokig ut nu. Men jag tycker faktiskt att mitt smink blev jättebra. Börjar dock redan bli lite glansig. Men det är väl glow. Jag har ju det lilla problemet att jag blir glansig fort. Jag har inte bestämt vad jag ska på mig i kväll. Så det måste vi lösa. Jag tänkte faktiskt hälla upp ett glas vin. Det är ändå min födelsedag. Vad är klockan ens? 17 tror jag. Eller vad är den? Jag har ingen aning. Vi tar ett litet sånt. Jag vet inte om man får visa alkohol på YouTube. Men det här är för ett smultronvin. Jag ska ju figure out vad jag ska ha på mig. För jag tänker byxwise. Eller vad man ska säga. Så vill jag kanske ha mina, jag har ett par sådana här bootcut skinnbyxor. Och till det vill jag prova den här toppen. Som är så glittrig och så flowy. Jag vill prova det. Jag vet inte dock hur jag ska få på den här över mitt huvud. Jag skulle ha gjort det här innan jag sminkade mig och provade kläder, men jag gjorde inte det. Okej, hörni, det här är the finish result. Alltså jag sprang runt i panik och letat vad jag ska ha på mig. Men det blev den här tröjan från Gina. Så ser den ut. Och dessa skinnbyxor från Naked. Ja, så här blev håret. Och nu så ska vi börja gå mot bussen. Jag är lite stressad, så yes! Samma ställe som vi på. Vet du vad man hämtar vatten? Ska vi se? Här är mina bord. Grattis! Grattis! Tack så mycket. Tror du vi skulle missa det här? Jo, jag är ju så fint. Nu får berätta vad det är då. Ska vi springa och hämta våra glas? Men du får nog kolla. Är det en drink? Är det en drink recept? It's a drink that I made. Vad Lottis har gjort. Seriöst? I made that I was inspired by you. Har du kommit på en drink? Alltså bartenden inom den. Alltså verkligen. För mig vet det syns inte. Delicious Lisa. Här kommer man och ska äta mat med Carl. Och så är Ophelia, Fjord och Lottis här. Alltså så sjukt.
Jag bara grät sönder mitt smink på en gång. Jag har ju varit skitnär på att säga mig typ 2 gånger den här veckan. Ja. Har du? Nej, men jag nämnde det snart. Att, ja. Nej, du, har du varit nära att nämna det snart? Alltså, ja. Oj. Oj. Ingligt. Jag har bara glömt alla ord jag kan. Det här är verkligen så här frieri, känner jag. I'm perfect, sorry Carl. Life. Nej, vilken sot! Är det tarmandet? Visst ja. Är det det? Få se. Kolla, en liten elefant! Alltså, den vill jag sätta på på en gång. Alltså, titta! Vilken du ville ha något som symboliserade oss. En elefant! Jag frågade också. Va? Jag tänkte att om du ser en elefant, tänker du, ja. Lottis! Det är det jag tänker på framöver. Jobbig, skrik, lite rolig, lite klumpig, stubbar, alltså, lite rund. Alltså ärligt, det var faktiskt klockrent. Alltså det var faktiskt det. Gud vad gulligt. Ja, det är lite oss på bandet där. Ja, det var tur att jag hittade mitt armband då. Carl också, han höll på att skita ner sig i veckan. Han bara så här, nej men du kanske borde beställa ett nytt armband så. Och jag bara, men varför du som aldrig vill att jag ska handla någonting och spendera pengar. Nu passar det. Jag vill betala om såret och allting. Ja men precis, efter löshåret, då har inte du vet att jag ska spendera pengar. Nej, speciellt inte eftersom du ska köpa nya däck till bilen och surpa bilen på 5 000. Men kolla, det handlar om prioriteringar. Ja. Verkligen. Belock eller bil? Belocken då. Verkligen, belock och bil. En liten elefant. En liten bil. Vad gullig du är. Han älskar mig. Men han väger typ lika mycket som Naruto. Och det är så gulligt, kolla, det är fortfarande massa gulliga saker på. Massa köpta saker. Ja, det är din födelsedag. Det är min födelsedag, men Lotta ska få presenter. Är det mina parfymer där? Jävlar, visst gör det. Jag luktar på den i flaska, jag tyckte den var så nice. Alltså det är Libra intens. Du är så jävla bra på presenter, det är inte ens roligt. Nej men alltså när folk säger så, jag får prestationsångest. Ja men Lisa köpte en missemi-tröja till mig. Exakt. Jag skickade alltså, det en gång. Men det här är min figur, men så visste jag inte. En sak så här. Jag hade velat testa typ ett halvår innan. Och så bara köper du det. Det var som jag skickade en Lovi mugg ju. För typ ett halvår innan så köpte du det. Ja. Och sen hade jag några dagar innan pratat med Karin om inte missa mig topparna. Ja. Och jag hade inte sagt det till Lisa, och så hade hon köpt den. Gud. Alltså Lisa har hackat din telefon. Alltså Lisa är mina cookies. Ja just det, jag spelar alla. Alltså det är Lisa som sitter i din telefon. Ja. Men man kan ha fler. Du har säkert det här redan. Ska du ta med dig lite sen? Ja. Karaoke bara, kan ni göra drink i den här? I skål. Jag har du har det. Jag har, nej, jag har rosa och jag samlar på dem. Titta, perfekt. Jag får inte köpa skålar, jag får inte komma hem med en enda skål. För att bli sur. Shrink, för att jag får inte komma hem med någonting. Nej, men red flag. Vilken fin färg. Carl, varför är du toxic? Det finns många skålar man har. Jag säger ju det. Kan du ens ha åsikt om henne? Alltså vad har du åsikt om din frusen? Alltså Carl, tycker jag. Ja. Kolla. Oj. Ja, vi ska gå ner. Låt oss gå ner. Jag har kollat på den här fast från H&M. I blåvitt. Men du mår inte bra. Du hackar mig. Det är så fint. Jag hoppas den passar bara. Nu går det ju inte att returnera på så här fina. Jag satt under månader. Men det, jag säger det, hon är helt störd på presenter. Det här har jag fått. Oj, det är fel håll. Kolla, det är liksom en drinkrecept. Den där, by the way, är skitgod. Den vill jag köpa. Ja, jag har aldrig testat den. Jag brukar köpa den. Happy birthday. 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 Happy birthday.
I'ma mess around by you a birthday whip. Two times for the birthday chick. I'ma mess around by you some birthday gifts. It's your birthday. Happy birthday. Lil' Shanae, Louis V. A. For your birthday. Det är nu en ny dag. Jag avslutar inte den här vloggen. Igår söndag då, så var jag rätt trött efter lördagen. Inte för att det blev jättesent, men ja, det var en lång dag. Mycket intryck. Alltså jag blev ju så överraskad. De hade ju planerat det här bakom min rygg. Och alltså jag blev så rörd som du såg. Alltså jag började gråta när jag såg dem. Men det var liksom så här, man tänker så här, nej men jag förtjänar inte att någon överraskar mig. Så här, man har ju alltid såna dumma tankar. Så att jag blev verkligen så himla glad. Ofelia liksom, hon skulle ju inte komma ner förrän vid påsk liksom. Så att jag blev så chockad liksom att hon var där. Och Lottis, jag hade pratat med henne under dagen. Hon hade sagt, ja jag får ringa efter jobbet och höra hur din dag har varit. Och vi har inte sett sen i december, för att hon jobbar så mycket, så att scheman har inte kunnat komma ihop där. Det var så kul att träffa henne äntligen. Jag äntligen kunde ge henne hennes julklappar som har legat här hemma. Och Fiona också, och Carl då. Nej, så att det var jättekul. Vi åt på Pinchos, sen så gick vi hem till mig. Och så spelade vi lite spel och drack drinkar. Och sen så gick vi, eller åkte jag och tjejerna in till stan. Och hängde lite. Carl ville inte följa mig ut. Han tycker han är för gammal för sånt. Så att, nej men det var verkligen en jättebra födelsedag. Jag kan inte vara mer tacksam över människorna i mitt liv, verkligen. Jag filmade dock inte jättemycket när vi var ute. Det är lite svårt att filma så. Man vill vara in the moment och ha kul. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!